Kolla här då. Vilken gullig, va? Som att en liten katt kunde spela pingis liksom. Och då var det så nu att vi inte har så mycket pengar i klubben och så. Så att pingispastor Patrik har hyrt ut lokalen till Filippinska föreningen. För att vi ska få in mer pengar och så då. Nej men Gunilla, har du sett vad de gjort med bollarna? Jag tycker inte det är jättekul liksom. Nej men så jag har ju bestämt mig då liksom att jag får ju gå ut och försöka hitta fler folk som gillar pingis och så. Och Jesus då. Ja, men jag var ju ute och satt upp planscher i Villa Stan och så nu liksom. Så vi får ju hoppas att det är många som hör av sig. Vad fan är du då? Wild Kids har ju börjat ju. Ja, förlåt. Jag kommer. Jag måste gå nu.